Hallå allsammans, Swedish Gaming här, och nu är ni varmt välkomna till den här videon där jag ska ta sönder min mobil som jag har haft rätt länge. Den är inte så rolig. Så den tycker jag inte om, så den är inte värd något annat än att bli sönderslagen. Så då kör vi. Kolla, första slaget. Inte så stor skillnad. Kör vi baksidan och se om det händer något. Den är ganska förstörd nu. Ja. Det där var min mobil. Kanske man kan kolla. Det känns coolt. Ja, det där var den här videon, och inför ikvällens match mellan Tyskland eller Brasilien Tyskland, så ni får gärna skriva i kommentarerna vilket lag ni tror kommer att ta hem den här vinsten, och vilka två finalister vi har i finalen, om det blir Brasilien, Tyskland, Argentina eller Holland. Så med det tackar för mig. Hej då.